Nåd och frid. I min förra video så sa jag någonting som jag inte riktigt avslutade. Jag känner mig inte riktigt nöjd med det där. Så jag måste göra en avslutning och knyta ihop säcken. Och jag pratade om en som jag inte kommer ihåg namnet på. Kommer ni ihåg det? Någon som hette A som drog fördömelse över hela Israel. För det han gjorde när han bröt mot Jahves direktiv. Att Jeriko totalt skulle förstöras och alla invånare skulle dödas och hela staden brännas. Och allting som man hittade i staden skulle tillfalla Jahve. Så allt guld, alla ädelstenar, alla värdefulla saker som man hittade skulle också brännas. Men då var det en man som föll för frestelsen. Han hittade en överrock från Babylon som var väldigt vacker, sydd med pärlor och annat guld och så vidare. Och han kunde inte motstå frestelsen att ta den där. Så han tog med sig den och bröt mot Jahves direktiv och grävde ner den i sitt tält så att ingen skulle hitta den. Och Herren, han ser ju allt, man kan inte lura honom, och när han gjorde det så drog han fördömelse över hela Israel. Vilket innebar att Herren var inte med dem när Israel utkämpade ett slag vid Ai. Och vilket gjorde att Israel drabbades av stora förluster och led nederlag. Då blev det räfs och rättarting. Joshua, han förde fram alla representanter från Israels stammar, och till slut så hittar man förövaren som erkände. Han hette Akan. Och det här var vad som hände med Akan, och det står i Joshua 7, 24-26. Då tog Joshua och hela Israel Akan, Seras son, och silvret och manteln och guldplattan och hans söner och döttrar, hans oxar, åsnor och får, och hans tält över allt som var hans, och förde dem upp till Akors dal. Och Joshua sa det: varför drog du olycka över oss? Idag ska Herren dra olycka över dig. Sedan stenade hela Israel honom. De brände dem i eld och kastade stenar över dem. Över Akan reste de ett stort stenröse som finns kvar än idag. Och Herren vände sig ifrån sin glödande vrede. Därför fick den platsen namnet Akors dal, som den heter än idag. Så hur är det då med rättvisan här egentligen då? När uppenbarligen oskyldiga människor får lida och till och med dödas på grund av Akans illdåd. När det är han som har gjort någonting fel. De visste ju inte ens om det. I den här frågan uppstår ju redan i den första versen. Joshua 7:1 anklagar först israeliterna för brottet. Men identifierar sedan Akan som den skyldige då. Ännu värre. Sammanhanget gör det klart att Joshua och Israel inte vet någonting om det hela. Men ändå lider de nederlag och förluster i det här slaget. Hela Israel lider. Israel led nederlag och förlust av liv. Medan Akan, han slapp undan helt oskadd. I sin bekännelse nämner Akan ingenting om några medbrottslingar eller medkonspiratörer. Men ändå delar hans barn, boskap och personliga egendom hans straff. Allting bränns. Då kan man ju, en modern läsare kan ju se det här som orättvist. Alltså straffet är inte i paritet med brottet. Och väldigt, väldigt mystiskt. Problemet är att i Joshua 7 så är det en krock som sker mellan två världsbilder. Vår moderna
individualistiska världsbild mot Bibelns mer kollektivistiska världsbild. Det är en head-on collision, som det heter på engelska. Och vår nutida världsbild, den individualistiska världsbilden, den säger ju att individer drar nytta av eller lider för vad de själva gör. De får själva ta konsekvenserna av sina handlingar, eller för all del inte gör. Vanligtvis är de då, får de inte dra nytta av fördelarna, och de får inte då heller drabbas av de fel som andra gör eller inte gör. Att det skulle vara på ett annat sätt, det säger ju individualismen, att då är det orättvist. Ni känner igen det ordet, va? Väldigt populärt i vår kultur, det är orättvist. I Bibelns värld, på bronsåldern, så gynnas eller lider hela grupper på grund av en individs handlingar, och ingen anser att detta är orättvist. Det här ser vi, den här helt annorlunda världsbilden. Det är avgörande att vi förstår kontrasten mellan de här två perspektiven. Annars kommer vi aldrig att förstå Joshua 7-8 och inte heller mycket av Bibeln. Vi moderna människor måste sätta oss in i Bibelns kultur, Bibelns världsbild. En annan sak är det här med slaveri. Det var ju sista utvägen för israelerna om de drabbades av svår fattigdom. Det var ju att sälja sig själva till slavar för att rädda familjen och rädda ekonomin. Det var ju liksom en del av kulturen. När vi gör det och vi ser saker som Gud ser saker, så först då kommer hans förvandling av oss närma sig hans vision för oss som kristna. Som ett första steg så måste vi omstrukturera eller omarbeta vårt perspektiv genom att granska andra indikatorer på Guds kollektiva perspektiv som man har. Till att börja med, kom ihåg, det står i Bibeln att Gud inte skapade individer utan en mänsklighet personifierad av en individ, på hebreiska Hadam, människan. Första Moseboken 2:7. Och även när Gud införde könsskillnaden mellan man och kvinna, Sakar och Nekeba, Första Moseboken 1:27. Första Moseboken 2:21-23 omfattar människan fortfarande man och kvinna, Sakar och Nekeba. Så vi erkänner ju med rätta etisk mångfald idag. Men teologiskt så ser Gud mänskligheten som en enda grupp, ett kollektiv. Han älskar ingen individ mer än någon annan. Han älskar alla som är skapade i hans avbild lika mycket. Och en människas misstod, synd, kan dra skam och straff över många. Bibeln rapporterar, och vi som är kristna upplever ju också, att det finns trots allt ett förhållande till oss som individer från honom. Han älskar oss och vi känner hans närvaro i vårt liv. Vi ser miraklen som han utför i vårt liv. Vi upplever när han helar oss från sjukdomar. Och framförallt så känner vi den här enorma kärleken från honom.
Men även om han älskar oss därför att vi är hans barn, så förnekar inte det tidigare faktumet om att Gud ser oss som människor, som ett kollektiv. Och det finns flera ställen i Bibeln som illustrerar detta. Till exempel så uppmanar Paulus kristna män att älska sina hustrur så som Kristus älskade församlingen. Det, återigen då, inte enskilda. Och gav sig själv för henne som helhet. Efeserbrevet 5:26-27. Han gjorde det för att helga den, sedan han renat den med vattnets bad i kraft av ordet, och föra fram församlingen inför sig i härlighet, utan fläck eller skrynkla eller annat sådan. Helig och fläckfri skulle den vara. Det är församlingen som är Kristi brud. Alla som tillhör Jesus Kristus, som har tagit emot honom som frälsare, är hans brud. Och det centrala budskapet är ju då att det är Kristus som är brudgummen och församlingen hans brud. Inte någon individ i församlingen. Och den här strukturen och placeringen visar att det inte är äktenskapet som är en bild som appliceras på Jesus och församlingen. Istället är Jesus och församlingen förebilden och prototypen för ett äktenskap. Och han gjorde det för att helga, alltså avskilja, den församlingen för Gud. Sedan han renat den med vatten i kraft av ordet. Han gjorde det för att presentera församlingen bredvid sig själv i härlighet som sin brud. Utan fläck, skrynkla eller något sådant. Helt helig och utan någon defekt. Efesierbrevet 5:26-27. På liknande sätt då så bekräftar Johannes 3:16 Guds kärlek till världen. Världen. Till sin skapelse. Så älskade Gud världen att han utgav sin enfödde son, för att var och en som tror på honom inte ska gå förlorad utan ha evigt liv. Här har återigen Bibeln ett globalt kollektivt perspektiv. Men föreställer sig också att evigt liv kan ges till den som tror på honom. Så då är man inne på individuellt plan igen. Och betrakta vidare Paulus förklaring av mänsklighetens syndproblem och dess lösning i Jesus Kristus. Om en enda mans överträdelse betydde att döden började regera genom denna ände, hur mycket mer ska inte de som blir rättfärdiga genom att ta emot nådens överflödande rika gåva få regera i livet tack vare en enda, Jesus dens moder, Messias Kristus. Med andra ord, på samma sätt som en endas fall, felsteg, Adam alltså, resulterade i fördömelsen för inte bara för Adam, utan för alla människor, hela människosläktet, även de generationer som skulle komma senare. Därför att vi är födda i Adam, så ledde en enda rättfärdig mans liv, som var helt perfekt, helt syndfritt och som var helt rättfärdig. En enda mans offer ledde till liv för alla människor som har tagit emot Jesus Kristus som sin frälsare. Så liksom en enda människas olydnad, alltså ovilja att lyssna och lyda, gjorde de många till syndare, så skulle en endas lydnad göra dem många rättfärdiga. Romarbrevet 5, 17-19.
Så här ser vi den kollektivistiska bilden som Jesus, eller som Herren har emot människosläktet. För honom så finns det inga muslimer, kristna, svarta, vita, you name it. Alla är hans skapelse och han älskar alla lika mycket. Därför kan man ju faktiskt säga det att om man talar illa om någon, om man talar illa om till exempel muslimer, ja då talar man ju illa om Herren. För att, eller då gör man ju uppror mot Gud. För han älskar ju muslimer lika mycket som han älskar dig. Förstår ni? Så det finns inget annat förhållningssätt mot andra människor än kärlek. För det är kärlek som Gud visar mot hela släktet, hela människosläktet. Och att visa något annat mot sina medmänniskor är uppror mot Gud. Det är synd. Och det var ju så att det var den första mannen. Petrus och Paulus ställde ut två mäns handlingar och resultat mot varandra. Var och en av dem, den ena mannen, den förstes Adams syndiga handling, introducerade synd i världen. Det var då världen föll. Död och fördömelse för många, det kan man lugnt säga, hela mänskligheten, alla generationer som har varit sedan dess, fick död och fördömelse. Men den rättfärdiga handlingen av en enda man, Jesus Kristus, ger då riklig nåd, rättfärdiggörelse och rättfärdiggörelse till många, alla som tror på honom. I båda fallen ger handlingen av den ena resultat för de många. Och det finns då ett centralt antagande som ligger till grund för dessa påståenden. Varje man agerar som en representant för hela gruppen. Hela mänskligheten syndade när Adam eller människan gjorde det. Och hela mänskligheten gynnas när Kristus, den sista Adam, dog och uppstod igen. Det står skrivet: och Herren Gud formade människan av jord från marken och blåste en livsande in i hennes näsa. Så blev människan en levande varelse. Första Moseboken 2:7. Den siste Adam, Jesus Kristus, han gick ifrån att bli människa till att bli en ande som ger liv. Han åkte upp till himlen och sitter nu på Faderns högra sida. Och han lovade ju att han skulle sända en hjälpare när han hade kommit upp till himlen. Vilket han också gjorde. Den helige ande. Anden som ger liv. Gudsgestalten är ju tre personer. Fadern, sonen och den helige ande. Så det är väldigt enkelt. Var och ens handling bestämmer sitt eget öde. Gud tillskriver varje människa Adams synd och Jesu rättfärdighet till alla som bekänner Jesus som sin Herre. Det är inte svårare än så. Och den här kollektiva världsbilden ligger tydligt bakom Paulus teologi i det Nya testamentet. Och det här perspektivet, det kollektiva perspektivet, förklarar också de här ganska störande delarna i Joshua 7-8. Varför hela Israel drabbades av en enda persons uppror mot Gud när han bröt emot Guds order och stal från Jahve. Det var det. Jag tänkte jag ville gå förklara detta lite mer ingående än vad jag gjorde väldigt överskrikligt i förra videon. Men det är väldigt viktigt att fatta det där.
att vår individualistiska världsbild, den är inte biblisk. Inte biblisk för fem öre. Vi är en del av ett kollektiv. Vi är en del av mänskligheten, var och en av oss. Och vi måste se alla människor som Gud ser människor. Med samma kärlek till alla. Det är därför vi måste förlåta vår medmänniska när någon gör oss illa. Och vi måste förlåta oss själva när vi misslyckas. Och inte gå och gräma oss. Och ha oförlåtelse eller bitterhet. Vare sig mot oss själva eller mot andra. Gör vi fel och vi drabbas av samvetskval. Och då går vi till Herren och sen så vänder vi om och ber och får förlåtelse. Det är inte svårare än så. Det finns ingen anledning för någon att gå omkring och bära på bitterhet eller oförlåtelse inom sig. Vad man gör är att man öppnar upp för demoner. Om man bär omkring på oförlåtelse och bitterhet. Det är faktiskt en öppen dörr för demoner att komma in i oss. Det är just detta. En annan sak är öppet för sjukdomar. Nåväl, jag önskar er en trevlig dag och en trevlig fredag imorgon. Så återkommer jag en annan gång. Tack ska ni ha.